Ja, så är det, nu får vända lite dit och tro. Hejsan och välkomna till Åbytravet. Det är fredag, det är Åby stora prishelgen som blåser igång. Ja, bra sagt av dig. Ja. Och för 35 år sedan så vann ju den här mannen Åby stora pris. Och då hittade jag den här, eller en kollega hittade den här i en garderob och skulle slänga den och sa nej, den vill jag ha. Oj då, det var en bra koppling du hade där. Ja, ja, det är väl fint. Fångade snackbar på mållinjen precis. Snackbar, var han två? Ja, han ledde ju, hade ju ryckt undan lite grann med någon halv längd i en längd och så kom Legolas där ute. Och det är ju världens bästa referat som Bengt Simpson gjorde där, den förre referenten. När han skrek Legolas! Men det var inte, höll han inte tyst liksom? Så han inte bara Legolas och så hör han tyst? Ja, det var något sånt. Men det var jättebra i alla fall. Många har lyssnat på det där många gånger. Ja, det var härligt, härligt. Legolas. Är det ditt bästa Åby stora pris du har sett? Ja, Åby stora är väl det bästa, men bästa loppet är ju fortsatt Olympiatravet med Sugar Cane. Men du säger ju Åby stora. Ja, precis, precis. Så det måste vara det som var roligast och som man minns bäst. V65 avdelning 1 börjar 12:45. Man kan alltså spela V65 idag eller inte. V4 som är huvudspelet som vanligt. Sören tittade på programmet, ser att det står Summer Meeting Copenhagen och loppet går vid 1640 meter. Och då blir det en slutklämma på det här. Slutklämmen, att det är lite halvlurigt. Jag hittar 3 AS-star, nummer 4 Blom Astage, om jag väntar på det ska lossna för. Nummer 5 är Klatter Ansvall. Lite frågetecken för 1600. Hinner han in i matchen? Ja, vi får se. Den är väldigt stark till slut i alla fall. Jag såg att det var skor på runt om idag så att man lägger på bakskor där man har kört barfota bak förut. Ja, och så den fina Conrad-hästen där, nummer 9, Alcantara Beach. Det är de 3 jag hittar som A-hästarna i loppet. Får vi se vad som händer. Untersteiners då? Ja, kanske. Har aldrig vunnit. Ja. Kommer tillbaka efter. Gjort bara få starter i år. Jag har inte tänt på den hästen ännu, men okej, ska man ha ytterligare en så har du väl kanske nämnt hästen. Ja, V65 avdelning 2, det är ett treåringslopp med autostart. 4 Scorzone stod för en härlig insats senast på ett så här klassiskt Vejo-maner. Det är en jättefin häst, kan väl runt 14, men och den är bättre än den andra som Vejo kör själv, KS Cascade. Som var okej i värmningen, testade sig helt stängt huvudlag. Men nu pratar jag om hästar jag inte tror alls på egentligen. Vem tror du på då? Jag tror ju på nummer 12, Campa Bahia. Det tycker jag ser ut som en enorm klasshäst. Och nu vill jag nästan understryka ordet enorm där. Det är ju lite sjukt. Jag jobbar Karlshamn onsdagen efter den startade Campa Bahia. Det var det enda folk som kom från Jägersro och pratade om. Kolla Logauers häst där efter Marcel Hill. Ja, den var helt makalöst bra. Jag gick in och klockade naturligtvis eftersom man är en klockfrik och fick 12:03 sista 1000. Det är ju helt makalöst bra på en treåring så tidigt i livet. Nej, det är väl bara spåret om man dömmer sig. Men nu har den i alla fall varit ute bakom bilen och tagit lite lugnt och försiktigt där. Den var strejkat i handbot. Det är en, till och med det, ja. Tidigt alltså. De kände att det här kan bli lite för sen, men den var med i tanken. Den har en ruskig steglängd när den sträcker ut. Nej, det är en jättebra häst och den är svår för mig att snacka om att man ska gardera den. Jag tror den bara är en häst på banan när de kör sista varvet. Men många bra i övrigt så är det någon som funderar. Så är det bara att sträcka på i så fall. Det är väl 11:an också som är ganska bra. Men inte i den klassen som Campo Bahia har. Jag tycker den är outstanding i loppet. Vi spikar i alla fall V65 avdelning 3. Är vi framme i då och då säger jag att det är offensivt uppsnack från stall Goop med Raya Silvio. Ja, det är ingen dålig stall. Den har gått i V75 nu någon gång. Bra långspurt senast. Svårt läge, men den tillhör nog A-gruppen där. Det är barfota, helstängt och jänkarvagn och dessutom första gången med ryckhuva i regi Goop. Mm, ja, det är en bra häst som började bra på Jägersro där tidigt och sen flyttas till Goop efter någon gång på mitten av detta året eller i våras antagligen var det nog. Och ja, det är en bra häst som du pratade upp där. Men det finns ett män gånger 2 här. Ja, alltså den har ju nummer 12 så då är det ju ett män som gäller i loppet. Ja, men du tror på någon annan? Ja, i värmningsväg var jag nöjd med nummer 4 där, Pastor Power som kommer ut i comeback. Långvagn, var bra kliv i den. Jag var nöjd med vad jag såg.
Och sen gillar jag ju nummer 10, Apollo Sisa, som Flemming kommer med. Jag vet att han har varit inne och vunnit 2 provlopp i Ålborg med den på 22-1, 18 och den här 2-1. Men när jag pressade Flemming lite grann idag så sa han att ja, det, jag är ändå är lite rädd för att det behövs något lopp. Så att det står ju funderingarna lite mot varandra. Jag gillar ju att prata upp Flemmings hästar. Jag vet ju att Apollo Sisa är en bra häst. Har 2 av 3 på Åby. Så att han har med sig det mesta i mina böcker att han ska ha chans. Men 4 av 12 som vi har pratat upp som motsträck är nu tidiga. Dessutom vill jag nog varna för nummer 11 också. Fighting Yurt, som jag tyckte så strålande bra ut i värmningen. Mm. Och de danska hästarna kom igår kväll, så de har inte blivit åksjuka i blåsten. Tänk på att det är helstängt huvudlag för första gången på Man of War, nummer 6 också. V65 avdelning 4. Här har du ett rätt så fint fält faktiskt. Ja, det är det. Det är många bra hästar där som kommer att tjäna ett antal 100 000 när de gör årsfaset. Så bra ska de vara. Bästa hästen är nummer 11, där Pepperboy, men jag har inte fått någon riktigt bra uppfattning om hur den är till dagens lopp. Det är ju derbykval om 10-12 dagar, så att det är väl det som gäller att få ett lopp i kroppen. Jag gillar ju nummer 8, Paleo Pride. Det klämde ju Flemming lite grann om på den också. Väldans får du klämde och kände på Flemming då? Ja, men det är alltid roligt för han svarar bra på mina frågor och han gillar, jag tror han gillar att svara på de frågorna jag har. Han sa, jag pratade om Montemayor att den var ju så jättebra som Moberg skickade över och där vann 2 V75 lopp för honom innan han skickade tillbaka den. Och jag frågade, kan Paleo Pride vara en ny Montemayor-häst? I den känslan har jag inte fått, sa Flemming, och jag får nog ändå gå på det. Då taggar jag ner mig lite och säger att loppet kommer att bli väldigt öppet. Den kan vinna, självklart kan Paleo Pride vinna, men det kanske kommer att krävas lite mer än vad jag hade tänkt från början. Da Pepperboy är bästa hästen, men kan vara ett lopp inför derbykvalet som gäller. Ska vi rita med en stor penna här? Jag tycker nog det. Att den ska vara många, många. Lite bra jobb på nummer 5 där också, Viking Olympic, som henne ska ut med. Jag var ganska nöjd med den, så att han ville ändå snacka outsiderchans på den. V64 avdelning 5, fredagsduellen. Här går jag alltså vinnaren vidare till skiljehitet. Vi kör senare under dagen. Och vem vinner? Jag tar omtag på Majette och jag snackade upp den med Kalle Stolt och han sa likadant. Tycker jag absolut att du ska göra, sa han, även om jag inte har riktigt samma jättefina feeling som förra gången. Men jag har egentligen inget negativt, det är bara att han har tappat några jobb där precis efter segern senast. Det var det enda han hade att störa sig på. Men han gillade hästen och tyckte han att det inte var värre motstånd, att det kunde gå helt enkelt. Något mer du ville säga? Jag tror att nummer 3 där, Jojo Kör HC, kan leda det här loppet ganska länge. Och då kanske det är dags för Stefan att vinna igen. Påby, det har inte blivit så där jättemycket i år, men ja, varför inte? Key Cardman är också bra och hade sett någorlunda ut i jobben och har vilat sig lite grann. Men inget jättefeeling sa Vejo på den hästen. Han var rädd för att han kommer vara lite slag sista 100. Så att han varnade mer för de andra som fiduser och denna var ju den är ju nästan favorit. V65 avdelning 6 är vi framme i. Det är det sista loppet inom V65-spelet. Fredagsduellen. Nej, det är vi inte alls. Säger väl att nummer 7 Global Tenderness. Tar jag dubbelsträck mot Majette så tar jag nog Peter Understrenners häst där. Ja. 1-7. 1-7. Och nu är vi alltså framme i hingstarnas upplaga om man säger så. Eller hingstarna, de får ju vara vad de vill, men det andra är i alla fall ett storlopp. Du Englund, hur ska vi avsluta V65, vad tycker du? Ett smålurigt lopp där också. Nummer 2 i den stora farmästen, Fin Speed, har ett bra läge. Men jag tycker faktiskt att nummer 8, Marceline, är en bättre häst. Så blir det lite tufft där och när det är så här hårt väder också så kan det ju gynna de starka och kraftiga hästarna. Men du, Marceline har man blivit black på. Ja, det har man blivit flera gånger om, men det är ändå en check häst och du vet ju, de kommer rätt som det är. Och då kommer du springandes. Spelar du nu då när han var så bra? Ja, men de är så bra någon gång. Då får du vända dig mot kameran lite mer. Okej, då har du rätt. Jag har blåst så att det har blivit ett helt varv fel här. Mm. Summan av kardemumman då? Ja, det är 2 och 8 är ju A-hästarna för mig. Nummer 6 tar jag väl med mig också. Jag gillar hästen.
Men det var ju lite så där på den. Fleming visste inte varför den utgick senast. Han hade inte hittat något fel på den och gått igenom den mycket, mycket noggrant. Och så att han sa att det var ett stort frågetecken, men den duger och gillar Åby, så varför inte? Och jag såg ju också att det var barfota runt om. Och det är ett bra tecken. Nu kommer jag ställa två frågor. Vilka frågor tror du det är? Ja, kanske vem vi ska spika. Det vet du redan. Oj, oj. Ja, fråga på. Vilken häst ska vi spika? Campo Bahia tror jag är absolut bästa. Om vi behöver två spikar på V65, vilken är den andra spiken? Ja, det är lätt att ta omtag på Majet, så jag säger väl det ändå, eftersom jag inte fick något dunderklart från Fleming hur han skulle ha det med sina hästar. Även om de skulle sträckas, självklart. Ja, och tänk på det, ni som spelar idag. Det blåser ju alltså därifrån. Man har medvind på upploppet och man har motvind på bort långsidan. Man har även motvind i starten på 1600 och 2,6. Så har du räknat ut det helt rätt. Tack.